Om du studerar svenska, följ med mig till affären och lär dig nya ord. Jag måste handla mat. Jag parkerar bilen på parkeringen. Jag kliver ur bilen. Jag öppnar bagageluckan och tar ut kassar med pantflaskor. Jag vill också ta en kundvagn. I den här affären är kundvagnarna låsta. Man måste sätta i ett mynt i låset på handtaget för att få loss kundvagnen. Jag har inga mynt så jag går till förbutiken för att be om en polett. Kan jag få en polett till kundvagnarna? Tack så mycket. Jag sätter i poletten i låset. Nu kan jag ta vagnen. Men först ska jag gå till pantstationen för att panta mina flaskor i pantautomaten. Jag slänger alla flaskor på en gång i automaten. Jag har 3 kassar fulla med flaskor. Automaten räknar alla flaskor. Automaten vill inte ta emot vissa flaskor. Den här flaskan har en annan streckkod. Den måste slängas. Jag trycker på knappen för att få mitt kvitto. Nu kommer pantkvittot. Jag har pantat för 59 kronor. Nu går jag in i affären. Jag ska storhandla idag. Jag ska köpa många varor på en gång. På hygienavdelningen kan man köpa allt som man behöver för att tvätta sig till exempel. Eller man kan köpa krämer, tandkräm och sådana saker. Okej, nu köper jag en tub tandkräm. Och jag behöver också bomullsrundeller. Här kan man också köpa tvål för händerna. Eller kanske en handkräm. Jag måste välja en shampoo. Men det finns så många. Vad ska jag välja? Den här kanske. Om du reser med flyg kan det också vara bra att köpa små flaskor som man kan ta med sig. Man kan hälla shampoo i de här små flaskorna så slipper man ta med sig stora flaskor. Om du är allergisk mot gluten så finns det en hylla som heter fri från gluten. Här kan du hitta allting som inte innehåller gluten. Du kan baka, du kan äta. Här på hyllan finns det hårt bröd, alltså knäckebröd. Det finns så många olika sorter. Knäckebröd är ett traditionellt svenskt bröd som man lagade förr i tiden. Det var praktiskt, det var lätt att förvara. Knäckebrödet kan ligga väldigt länge utan att bli dåligt. Men vad ska jag välja? Det finns så mycket att välja på. Det är helt omöjligt. Men ja, nu får det bli det här. Det här är skorpor. Man kan äta dem till frukost med pålägg. Och här finns det också dammsugare. Dammsugare är svenska sötsaker. De kallas egentligen punschrullar, men i folkmun kallas de dammsugare. Formen liknar en dammsugare från förr i tiden. Jag köper också rågbröd. Det här rågbrödet är gjort på råg och innehåller inte så mycket vetemjöl. Jag gillar också tunnbröd. Det här är traditionella svenska brödet från Norrland. På barnavdelningen kan du som har barn köpa blöjor till ditt barn eller kanske barnmat. Många svenska föräldrar ger välling till sina barn. Välling är en väldigt lös gröt och om ditt barn inte ammar kan man köpa bröstmjölksersättning. Det är alltså mjölk för väldigt små barn. I konditoriavdelningen kan man köpa tårtor och andra bakverk. Jag ska köpa lite ost. Vi äter ganska mycket ost i vår familj och jag älskar hushållsost. Det är en mild ost som passar bra som pålägg. Här är det kampanj på grillost. Man kan köpa 5 för 100.
Mozzarella för 10 kronor, det måste man ta. Eftersom jag är vegetarian går jag alltid till den här vegetariska hyllan där jag kan köpa tofu och tempeh. Och här finns det till och med vegetarisk lax, vegetarisk kebab, vegetarisk skinka och massa andra vegetariska saker. Många som kommer till Sverige tycker att det är ganska roligt att köpa gröt i en sån förpackning. Och det är lite annorlunda, men det är ganska praktiskt. Många svenskar gillar också potatisgratäng. Den ser inte så aptitlig ut i affären, men det är ganska gott ändå. Nu är jag på mejeriavdelningen och ska köpa lite mjölk. Vad är skillnaden mellan gräddfil och crème fraîche? Crème fraîche är tjockare och fetare och kan värmas. Alltså man kan använda crème fraîche i varma rätter. Medan gräddfil är tunnare, syrligare och används oftast i kalla såser. Om du är allergisk mot laktos så kan du köpa många mejeriprodukter som är laktosfria. Vet du varför vissa mjölkförpackningar är röda och vissa är gröna? De röda innehåller fetare mjölk. Det här är alltså 3% fett i de röda förpackningarna. Medan i de gröna förpackningarna är det bara 1,5% fett. Så är den här mjölken mindre fett. Så de röda är standardmjölk och de gröna är mellanmjölk. Men det finns också något som kallas lättmjölk. Och i lättmjölk är det bara 0,5% fett. Jag brukar köpa ohomogeniserat lantmjölk. Det är alltså mjölk där fettet inte är blandat. Och grädden kan flyta upp till ytan. Jag köper mycket mjölk på en gång eftersom jag veckohandlar. Queso är en traditionell svensk ost som man kan använda som pålägg. Man kan lägga det på brödet eller bara äta som det där. Det finns också något som heter cottage cheese, men det är samma sak. Det är bara att de inte får heta queso eftersom queso är ett etablerat märke. Och jag köper lite yoghurt. Jag brukar köpa mild yoghurt. Den är inte så sur som naturell yoghurt. Svensk fil är syrad mjölk med ganska sur smak. Här i skåpet finns det juice, men det är lite skillnad. Det finns juice från koncentrat, alltså man har tagit juicepulver kan man säga och blandat med vatten. Men det finns också färskpressad juice som är gjord på färska pressade frukter. När smöret kostar 50 kronor i Sverige måste man passa på. Visste du att du kan lära dig svenska i affären? Det här smöret heter Bregott. Bregott, det är egentligen två ord. Bre, då brer man smöret på brödet. Det är ett verb. Men gott betyder att det smakar bra. Så Bregott betyder att man gör en smörgås som smakar bra. Jag ska köpa gurka, 2 stycken för 28 kronor. Här kan man få smaka på babyplommontomater. Jag köper också jordgubbssylt och äpplemos. Jag måste köpa basilika i kruka. Det är jättegott i pastarätter. En zucchini, stjälkselleri, äggplanta, pumpa, rädisa i knippe, paprika, röd paprika, grön paprika och gul paprika, vitkål, färsk vitkål, blomkål, grönkål, broccoli, savoykål, brysselkål, sötpotatis, rödbeta, morötter, potatis. Det är skillnad mellan sallad och sallad. Sallad, det är en växt som du kan använda till en sallad. Och sallad med det är en färdig maträtt. Vattenmelon, melon, ananas, citron, grapefrukt, clementin, apelsin,
äpple, päron, gul lök, röd lök, vitlök, sparris. Försök att uttala kronärtskocka, kronärtskocka, grön lök eller salladslök, purjolök, rotselleri, palsternacka, banan. Jag köper flera klasar bananer. Vi ska laga tacos till lunch. Så jag ska köpa tacobröd, tacochips och lite såser. Jag ska köpa kikärtor, kidneybönor och gröna linser, svarta oliver, basmati-ris och krossade tomater. Här finns det tvättmedel. Man brukar säga kulörtvättmedel för kläder som inte är vita. Det finns också vit tvättmedel för vita kläder. Och det finns också sköljmedel som gör kläder mjuka. Och om du vill diska behövs det även diskmedel eller diskmaskinstabletter. Om man har fläckar på kläderna kan man köpa fläckborttagningsmedel. Och för att städa i badrummet finns det badrumsrengöring. Och om du vill tvätta dina fönster så finns det fönsterputs, toalettpapper och hushållspapper. Det här är avfallspåsar. De kallas också soppåsar. Och jag måste köpa glass till mina barn. Jag är sugen på kladdkaka så jag kan inte stå emot. Jag köper det. Nu går jag mot kassorna. Jag har en stor familj, så min vagn ser alltid ut så här. Jag lägger alla varor på bandet. Jag tar en kundpinne och lägger efter sista varan. Kassören skannar varorna. Vilken tur att jag inte har glömt pantkvittot. Och nu ska jag betala. Jag blippar kortet. Jag packar varorna i mina tygpåsar. Man sparar pengar på att ta med sig egna påsar. Min veckohandling gick på cirka 3000 kronor. Vanligtvis handlar jag för 2 eller 2 500, men nu blev det lite extra. Jag lastar in allt jag har köpt i min bil. Jag ställer tillbaka den tomma vagnen. Jag låser den och får tillbaka min palett. Om du har lärt dig nya ord i den här videon, gilla, kommentera och prenumerera på min kanal för ännu mer svenska.